och välkomna. Idag ska vi få träffa Guje Axelsson, Strängnäs Rotary Club. Hon har också varit ansvarig för Rotary distrikt Sörmland och även styrelseledamot i företagarföreningen Strängnäs Mariefred. Hon är väl insatt i näringslivsfrågor och vi ska höra lite hur hon funderar kring vår stad Strängnäs. Genom Rotary så får man vänner, men man gör också gott och kan också ha nytta av kontakterna i sitt företagande. Att Strängnäs är en lagom stor stad. Det här är ju charmen med småstan, att det är lätt att hitta de små butikerna där man får bra service av personalen och där man till och med känns igen när man kommer in. Den nya Strängnäsbor kommer in här till oss på Harrys ekipering. Så uppfattar vi det att de är väldigt nöjda med det utbud vi har i Strängnäs. Här får de service och hjälp och råd i alla butiker. Spelat golf och då säger de bägge två, det finns bara en butik i Strängnäs och det är Boutique My. Charmig, lagom stor småstad, men det är också läget och närheten till Stockholm och närheten till vattnet. Präntaren, köpcentrumet. Och här har vi exempel på många butiker som är värda att besöka. Sen har vi också här bakom då Akademibokhandeln som är fantastiskt att ha tillgång till när man bor i en sån här stad. Så jag tror Strängnäs har en lagom mix av butikskedjor och småbutiker. Christmas, we wish you a merry Christmas.